Får det bli så här lite vimsigt? För det kommer det Ja, bli när du, jag... det är Ja! vimsigt. Om det är någonting som Linn och jag är specialister på när vi gör saker ihop så är det vimsigt. Hejsan och välkommen till episod 11 av Röstskådespelarna. En podcast där vi pratar om röstskådespeleri med fokus på dubbning och där vi vill hylla de där rösterna som förgyllde vår barndom. Kanske främst kring det 80-90-talet, men flera är aktiva fortfarande idag. Vi försöker helt enkelt bevara en kulturskatt som vi ser den riskerar att försvinna. Christian Hedlund heter jag. Jag jobbar som röstskådespelare och du kanske känner igen min röst mest från Sonic the Hedgehog när han gjorde biodebut under 2020. Jag heter Linn Erner och min röst kanske ni känner igen från DreamWorks She-Ra eller även DreamWorks Glitchtex som finns på Netflix. Och den här showen kan du se antingen på YouTube under rostskadespelarna.se som är adressen dit, eller så finns den där poddar finns om du vill lyssna på den on the go. Men den hade aldrig blivit verklighet utan våra Kickstarter-backers. Stort hjärta. Nu gör Linn hjärta i bild och det ja, är exklusivt. Så gå och se videon så får du hjärtat. Nej, men vi hade aldrig kunnat göra den här showen utan er hjälp. Så från djupet av våra hjärtan, nu gör jag dubbelhjärta. Från djupet av våra hjärtan, tack så mycket för det stödet. Och vi kör väl igång episod 11 med två riktiga legendarer. Irene Lind och Magnus Erner. Välkomna! Ja. Tackar! Vad roligt att se er! Samma! Ja. Hur mår ni i dessa konstiga tider? Ja, tack! Jag mår förhållandevis bra. Vi är ju då liksom i den här... Ja, riskgrupp har man ju varit nu senaste året. Men jag har jobbat på, jag läser in böcker och sånt där. Så att jag har kunnat... Där sitter man ensam i en spritad studio, så det går bra. Men jag har inte kunnat spela teater. Så att det har ju inte funnits någon teater att spela, helt enkelt. Så dessutom är jag pensionär, så att jag behöver inte det heller. Men det är ju alltid kul att hålla på. Och det tycker väl du med, Magnus, fast du inte är pensionär. Irene, jag måste rätta dig där. Ja. Inte det gäller om det är roligt eller inte, för det är jätteroligt. Men jag är pensionär. Är du? Ja. Gud. Ja, men älskar du, visst jag. Sen när då? Ja, sen snart 2 år sedan. Nej! Jo, kan du tänka dig? Nej, det har jag trodde du var mycket yngre än jag. Ja. Ja, jag är jättemycket yngre. Nej, så är det. Så är det. Ja, ja. Jag är ja, men då har vi... sex på ryggen, du, kanske. Eller sånt där. Ja, hur som helst. Vi går mot... Du mår bra, Magnus, också i det här. Jag har fått min första vaccinationsspruta. Det känns lovande. Ja. Och jag får min andra imorgon. Så det blir bra. Det är ju fantastiskt. Då går vi... Det känns som att vi går mot lite ljusare tid i alla fall. Ja, vi hoppas ju det. Ja. Irene Lind, vi frågade våra lyssnare och följare och så om vilka var deras liksom mest betydande roller som du har gjort. Och vi fick ihop en lista med Matilda från DuckTales 1987, Vilma i Familjen Flinta, Sailor Jupiter och Annies mamma i Sailor Moon från 92, Sira i Lejonkungen 2 från 98, Tummelisas mamma 94, Petunia Dursley, Harry Potter och Vises Sten 2001 och faste May Parker i Spider-Man Into the Spider-Wars 2018. Men det är ju bara ett urval. Hur många roller skulle du gissa att du har gjort? Ingen aning, men jag kan tänka att det måste ju vara uppåt. Vad kan det vara? I alla fall uppåt 100. Jag vet inte om det är 100, men jag gjorde Hacke Hackspett också. Och sen har jag en favorit själv, och vet ni vad det är? Nej. Det var en serie som hette Itsy Bitsy Spider. Ja. Och det var, där gjorde jag en elak kärring som var så fruktansvärt rolig att göra. Därför att hon var så gräsligt elak hela tiden. Så när jag hade gjort henne och dubbat ett tag så var jag snäll i flera dagar efteråt. Det, liksom, det rensade hela systemet så elak var hon. Itsy Bitsy Spider.
Men är det inte så, ofta att ibland att de här serierna som man själv knyter an till och känner bara så här, wow, den här rollen tyckte jag om, hamnar ibland, de försvinner. Det är inte alltid de där stora som slår och blir jättepopulära. Nej, nej. Det, och ibland blir man ju förvånad över det som slår. Man tänker, herregud, jaha, så. Men det är inte mycket råd. Men du sa, Matilda, alltså henne gjorde jag senast förra veckan, fortfarande. Det är ju, vi ska faktiskt komma in på det, men det är helt otroligt. Ja, det är rätt otroligt. Ja, att det har, Och så Magnus, för, och jag vet ju att folk, om du inte har kopplat det ännu, du som lyssnar eller tittar på det här, så är ju de här två, nu ska vi se, från mig i bild, den där Linn och den där Magnus är ju sammankopplade. Hur då, Magnus? Vi är sammankopplade, ja. Alltså jag är far till Linn. Du har varit med och byggt ihop den där. Byggt ihop. Han är skaparen. Han är skaparen. Och när vi frågade lyssnarna om betydande roller som du har gjort för dem, så var det Itchy i Änglahund från 89, Byggare Bob, när du gjorde Bob från 99, Kermit, för mig bland annat, 90-talet, Bortglömda leksakerna, Teddy från 95, och sen Thomas, Tim och Frida, Thomas och Tim från 98, och, men det är också en sån här lista som är rätt skral egentligen, för hur många roller tror du att du har gjort? Ja, alltså det är också, jag säger som Irene, det måste vara en oändlig massa roller. Somliga är ju liksom såhär, Volmer Vårtsvin 5+. Ja, ja. Du, när du ändå är här, kan du inte bara göra, ja, något sånt där lite, ja, men tack, Magnus, Geléhallon 4, tar du den? Men, ja, exakt, men en som du glömde där som var väldigt kul också, det var ju Ernie i Ernie och Bert. Va? Otroligt rolig sketch. Alltså. Vad var det som var, varför dunkar hjärtat när du tänker på den? Nej, det, sketcherna var geniala. Jag tror att det var Steve Kratz, va, som gjorde Bert. Och det var otroligt bra sketcher. 5 minuter där Ernie hela tiden gör bort. Jag säger som Irene, det är roligt att göra de här jällackingarna. Bert är en kämpande människa i liksom tillvaron och Ernie är bara infernaliskt elak och gör bort vad de är. Men den gick väl ganska länge? Den Lek med mig i Sesam heter den, va? Ja, exakt. Ja, just det, den gick ju ganska, bara för några år sedan senast. Men ja. jag börjar med Irene. Kommer du ihåg första gången du dubbade, Irene? Ja, jag har försökt rannsaka minnet, men du vet, det här är så himla länge sedan, så det var ju inte samma sak. Jag kommer bara ihåg att vi satt i en villa ute på Lidingö, och frågade mig inte vem som hade den, det vet säkert ni. Men, och då satt alla skådespelarna samlade i ett rum, och vi var där en hel dag. Och jag tror att det var Snobben vi dubbade. Vad pratar vi för år då? Gud, det där med år, det får du. Jag hade inga, det måste ha varit 60-talet någon gång. Slutet av 60-talet kanske, eller 60-talet någon gång. Ja, där någonstans tror jag. Och då var det inga, det var så, han hade ordnat ett rum och där satt vi allihopa med varsin mick. Och det tog ju en evig tid. Och nu ska jag inte säga så, men det var en gammal skådespelare med som liksom inte hade den där tajmingen som många av oss yngre hade. Så att det var, kunde ta lite extra tid med det. Men hur hamnade du i det sällskapet? Jag vet inte, men jag har funderat på det här också, varför jag så tidigt hamnade i dubbranschen. Det kan ju vara tillfälligheter naturligtvis, men det kan också ha varit, jag vet inte vad du säger om det, Magnus, men både du och jag, Magnus, har ju hållit på lite grann med musik. Vi har väl sjungit och du spelar, jag spelar inte, men dock. Mm. Och det kan vara att man den vägen, att man, de märkte att man hade en bra timing, att man kanske kunde förändra rösten och sånt där lite grann. Och det är möjligt att det var det som gjorde att de hörde av sig väldigt tidigt. Tror du att musikalitet är viktigt i dubbning? Ja, det tror jag. Det tror jag. Vet du varför? Därför att senare år när man har varit och dubbat i prodarna och sånt där och bara skrikit och varit gammal och dum, då märker man att det är många sångare och musiker som dubbar. Mm.
som inte i första hand skådespelare utan som faktiskt är musiker. Mm. Så att jag förstår att det är en bra, det är bra med timing och liksom kunna förändra tempo och såna där saker, va? Man har lättare för det då. Ja. Det är inte sagt att det måste vara så, men det jag kan tänka mig att det är en av anledningarna. Jag vet inte vad du säger, Magnus. Jo, jag håller helt med om det. Det tror jag är en av nycklarna. Ja. Mm. Kommer du ihåg första gången du dubbade, Magnus? Ja, det här är lite roligt, alltså, för att det fanns ju en, han finns fortfarande, men jag tror inte han är aktiv. Per-Arne Elin på SVT som... Just det, den har vi ju, ja. Som ju höll på enormt mycket med det där. Och då höll han på med Sesame Street heter det väl, va? Mm. Och det här är alltså i 1985 eller sånt där. Och då hade jag varit på Dramaten i 2 år. När röstpedagogen på Dramaten, Kerstin Forsmark, frågar mig om jag vill gå upp till SVT och göra ett röstprov för att dubba. Och det var ju då, vad heter han? Grodan Kermit helt enkelt. I den här leksakernas julafton tror jag den hette. Jag nämnde så att de skulle ta upp Sesam igen och den som hade gjort Kermit tidigare var Lasse Amble. Men han hade ingen lust att fortsätta. Så då hade man vänt sig till Dramaten och Kerstin Forsberg frågat: känner du någon yngre skådespelare som har lite liknande röstläge som Lasse Amble? Och då fick jag dit och så fick jag prova och det var ju skitkul. Så att det gick ju bra alltså. Och sen dess har jag absolut mest jobbat för Per-Arne genom åren. Mm. Mm. Var ni nervösa första gången ni var i studion och började? Eller kändes det bara som ett annat skådespelargig? För det är ju väldigt annorlunda mot scen. Eller ja, alltså det var ju svårare på den tiden på ett sätt ju. Eftersom de skulle... Det var ju rullbandare där man satt och klippte och höll på liksom. Så det här vi tar en Google-paus för den yngre generationen lyssnare som nu får googla rullbandspelare och läsa på Wikipedia och sen så fortsätter. Ja. Man fick hem, Per-Arne skickade hem VHS så man kunde sitta hemma och titta och känna in musiken i repliken. Det kommer jag ihåg, alltså hemifrån, att du satt med pappersmanus och en VHS och så på, var det liksom serien eller filmen med tidskod. Just det. Men hur tyckte du det var, Lin, att gå förbi? Pappa tittar på något tecknat som de pratar inte svenska och sitter och liksom antecknar. Hur är det? Alltså jag tyckte det var kul, eller det var häftigt att se... Det var ju också lite så här, oj, här får man titta på någonting som inte har sänts än. Men förstör inte det din, alltså, illusionen av vad tecknad film och barnprogram var? Nej, alltså jag tror inte det. Alltså som sagt, pappa började ju med att dubba innan jag var född. Så det har ju liksom alltid funnits där. Och som jag har berättat för dig, Christian, förut så, alltså det har ju varit guld att pappa, ett av mina starkaste minnen är ju när jag satt och tittade på Pingu. Och Pingu är ju bara att hitta på språk. Och då satt pappa bakom mig i fåtöljen och live-dubba. Det var så roligt. Ja. Ja, det var riktigt roligt. Så jag skulle säga att det bara är plus. Det har inte förstört min illusion av tecknad. Många tidigare gäster har vittnat, och kollegor då, har vittnat om att i dubbningsbarndomen så var det många som såg ner på dem för att de höll på med oseriöst skådespeleri. Irene, var det något du upplevde? Ja, alltså egentligen tänkte jag inte på det då. Vet du vad? Det var ett sånt jävla bra extra knäck. Mm. Så det där kunde jag, men sen var det på den tiden när jag höll på, när jag var lite yngre också, så höll man ju på väldigt mycket på radio. Alltså man gjorde radioteater, barn, det var alltid sommarlovsföljetong och sånt där. Så att det var, jag tyckte det ingick på något sätt i den branschen, så jag kände inte det själv att jag skulle tycka. Och det var, man märkte att det var många av ens kompisar som gärna ville göra de där, så att säga, komma in i den där extra knäcksbranschen. Som var lite bra, för att några bra löner har vi ju aldrig haft, även om vi har varit fast anställda, både Magnus och jag. Men bra löner på Dramaten har det aldrig varit. Så man behövde de där extra knäcken helt enkelt. Och sen var det kul också. Jag tyckte alltid att det var roligt. Det var lättsamt att jobba.
Det kändes nästan som lite semester när man var där och man fick ratcha lite och göra andra grejer. Och man fick lossa lite på svångremmen på något sätt. Det var kul tyckte jag. Men det är klart att du tänker på den där gamla filmen med Johan Olveson när han sitter och som skådis som inte har så mycket jobb och sitter och du vet så där och håller på. Och den gamla klassiken i det är ju när Sven Lindberg gjorde Sir Väs i Robin Hood, långfilmen. Och de berättade att han åkte ut och till Europastudios var det väl där. Och sen så sa han, ja, varsågod Sven, börja. Tack Sven, jättebra. Så det är klart att det där är ju lite grann också av det, va? Men jag kan inte säga. Jag var väldigt glad att jag hade de här. Att det, jag var glad för det. Ja. Det var jag också. Och det var ju en period där när jag på Dramaten tyckte att det var inget kul helt enkelt. Man liksom, rollerna var så där och så. Och då kändes det ju som att Per-Arne Lin och SVT, det var ju min huvudarbetsgivare. Ja, ja. Det var otroligt roligt att springa dit och hålla på. Men som ni säger, alltså, ni har ju båda stått på Dramaten sen, ni har gjort fantastiskt mycket genom era karriärer, men teatern... Och det är grejer ihop också vill jag säga. Ja. Väldigt roliga grejer ihop har vi gjort. Och scenen på Dramaten känns ju som liksom nästan raka motsatsen till mångt och mycket till dubbningsstudion. Hur stor är skillnaden för den som inte vet? Hur stor är skillnaden på att agera på Dramaten scen och gå in i dubbstudion? Man säger igen, det är en stor skillnad. Det är nästan ett helt annat yrke. Det finns ju en uppenbarlig gemensam nämnare, nämligen den, vad ska man säga, psykologiska motorn bakom figurerna. Ja, ja, ja. Tolkningen, alltså du ska tolka något. Ja. Sen om det är Sir Väs eller om det är Lady Macbeth, det ska vara en tolkning. Det är du som ska genomföra det. Och sen är det varför jag säger ett helt annat yrke, därför att det kräver helt andra saker av din kropp. Det kräver att du ska höras, att du ska kunna uttrycka dig. När du dubbar så kan du sitta och latcha på ett annat sätt. Va? Du kan pröva, du kan... Det är andra saker som krävs av dig helt enkelt. Ja, när man dubbar så får man ju så att säga hjälp av... att den tecknade figuren rör sig på ett sätt. Ja, just det. Den hjälper till och talar om man ska vara glad eller hotfull. Ja, just det. Jag tänker också att det är lättare när man dubbar att där får du ta om. Du har ju en större frihet att kunna testa och uttrycka dig och så får du göra om ifall det inte skulle bli bra. Medan på scen då så är det ju det som sägs, det är det som gäller. Ja. Det är därför vi har 2 månaders repetitionstid. Ja. Ja, just det. Vi ska ha bestämt oss när vi har... Det är skillnad från 0,5 sekunders repetitionstid inom dubb. Ja. Ja. Men finns det någonting som man tar med sig, Magnus, som man tar med sig från teatern sen in i dubbstudion? Ja, men det är väl just det där med kropp och röst, alltså uttrycket, istället för att leverera ett uttryck själv så ser man ett uttryck på skärmen och så försöker man matcha det med liksom sin egen fantasi. Tar man med sig någonting... Förlåt, vad sa du, Magnus? Ja, lekfullhet, jag håller helt med i det. Det är urkul att sitta framför micken och leka med det där. Jag vet inte om vi kommer in på det, men när vi började, alltså när jag jobbade med Per-Arne så var ju han regissör. Ja. Och så hade vi en ljudtekniker som satt och bara fixade. Medan Per-Arne bara ägnade all uppmärksamhet åt sig. Sådär. Mm. Och sen framgent då så har man ju liksom skippat det där på något sätt. Och man är duktiga tekniker i och för sig som kan vara lite regissörer också. Men det är inte alls omvårdnad om grejen som var när vi började, Irene, eller hur? Nej, absolut. Du har helt rätt i det. Definitivt. Det är en helt annan sak. Och som sagt, då var Per-Arne var ju regissör och var väldigt ambitiös som regissör. Ja. Han släppte fan mig inte igenom vad som helst.
Utan det fick man ta. Nej, det där ska du nog lösa på ett annat sätt och sådär. Så det var, och då litade man helt på honom. Alltså det var Ja, ju. verkligen. Men Och han var sen har. väldigt, ja, förlåt. Han var väldigt noga med att inte låta som de här kommersiella tv-kanalerna. Ta Nej, ner, nej, just det. Nej, inte skrikigt, inte tala, samtala liksom. Nej, men det är så, idag är det ju främst serier, då har vi ju oftast tekniker, och sen vid film så har vi ju en regissör. Men jag tror Ja, vi alla just är överens om att det märks ju hur mycket, vilken skillnad det blir för en när man står i studion och faktiskt har en regissör. Ja, Vi absolut. pratade om det ganska nyligen, Linn, med att vi har haft regissörer på några serier, för vissa produktionsbolag har börjat sätta in det. Och det blir sån enorm skillnad. Det är sån enorm hjälp att göra ett bättre jobb helt enkelt, Ja, jag när man förstår det. vågar lägga tiden på det. Ja, exakt va. Men ofta har ju den där tiden försvunnit mer och mer, utan det ska gå så jävla snabbt. Och ibland när man ska ha dubba en timme så tänker man, jaha, då litar de banne mig på att man fixar det på en timme. För ibland är det så att man tänker, ja, det här tror jag inte att en icke fullt så, vad ska jag säga, ja, en människa som inte är lika van skulle fixa på så kort tid, om jag säger så. Erfarenheten är, ja, så att då ibland undrar jag. Ja, men det där tror jag är en faktor, alltså hos dubbbolagen idag. Hur attraktiv man är speglas också i hur snabb du är. Ja, just det. Det kan jag tänka mig, ja. Och de använder ju barn som är så skickliga så man bara baxnar alltså. Eller Ja. hur? Verkligen. Men då bollar jag, vänder på frågan om teatern, scenen i dubbstudion. Finns det någonting man tagit med sig, ni har tagit med er från dubbstudion in på teatern? Ja, Ja. säg. Nej, alltså lekfullhet. Att Ja. våga leka, att våga lattja lite, att inte vara så jädra gravallvarlig i vissa saker, utan man lattjar lite och våga härma sig själv, om ni förstår vad jag menar. Att våga lattja med sig själv på ett sätt, det tror jag. Ja, det tror jag En med. lekfullhet. Är det det som är, för Irene, är det det som är roligast med dubbning? Eller vad är roligast med dubbning? Ja, det roligaste är för det första om det är en väldigt, väldigt bra serie. Då blir man jätteglad. Precis som att få en bra roll. Så är det ju det kan ju försätta berg. Det tycker jag är jättekul. Och sen så är det att det ibland så. Ja, nej, jag tycker att det är roligt att försöka kliva in i de där olika. Tanterna är det ju nu då som jag gör. Och kärringarna och sånt. Från början var det mest barn, löjligt nog, som jag fick spela. Eftersom det fanns inte så många barn som dubbade då som det gör nu. Så då fick man själv vara barn. Så att det var, nej, ja. Magnus, nu är du. Ja, jo, nej, vänta, nu har jag vad frågan var. Men en serie som var väldigt rolig. Ja, just det. Jo, vi gjorde den här Thomas och Tim, en dansk serie som var, och där jag gjorde storebror och lillebror. Och sen så kom det in en tjej som heter Frida också. Och det var väldigt roligt. Tyvärr så var den ansågs den vara lite för fräck, tror jag, för svenska barn. Så Ja, men lite var den ju. jag kommer ihåg den från när jag var liten. Jag tittade på den och det var en sån här ålder, du vet, man är inte tillräckligt gammal för att se det, men inte tillräckligt gammal för att förstå fräckheten. Men ändå blir det så här, det är någonting som är kul eller intressant i det här, men jag vet inte riktigt. Nej, alltså den är ju. Alltså jag älskade, det här var ju min favoritserie, absolut, när jag var liten. Men när jag har sett den idag så förstår jag ju varför den blev bortplockad. Den är absolut inte riktigt politiskt korrekt i alla avsnitt. Och det förekommer nakenhet och det är. Ja, jag förstår att den inte skulle få sändas på SVT idag, men ja. Ja, kanske. Men det var väldigt roligt för där, storebror, han började komma i målbrottet och började intressera sig för tjejer. Han hade någon slags sprucken sån här röst. Och så lillebror som ville vara med och leka hela tiden. Det var väldigt roligt också. Vi har faktiskt ett klipp som vi ska titta på om en liten stund. Men det tråkiga med dubbning då? Magnus får börja. Finns det något som Det är... tråkiga med dig. Ja.
Nej, jag vet inte om jag kan komma på något tråkigt med dubbning. Det är tråkiga med dubbning generellt kan man ju säga, att man ibland, de gånger man har råkat se på någonting som är dubbat, så kan man ju slås ibland av att alltså det finns någonting med ögonblicket hela tiden. Och när man sitter och så tar man replik för replik, och ibland när man då tittar på ett resultat när man sitter hemma och tittar på TV, då kan man höra hur skådespelarna, alltså man förstår hur det är att sitta i studio. Och då riskerar man att istället för att ha psykologin klar för sig så att det blir lite variationer, så blir det lite, lite samma tonfall hela tiden. För att man har paus och man sätter man efter replik efter en minut, och då låter den nästan likadan. Där kan jag ibland säga. Ja, alltså det får ju inte gå mekanik i det, va? När det blir mekaniskt, då är det lite tråkigt. Och där märker man ju dessvärre, som du säger Marcus, om man ibland tittar, brukar titta på någon dubbad film, så märker man ju vilka som är jävligt bra skådisar och har den där just musikaliska örat för variation, alltså så att det inte blir den där mekaniska. Eftersom en del av de tecknade filmerna idag är, det där kan ni, de är ju inte tecknade som de var förr. Nej. Utan de är ju, vad heter det? Animerade. Alltså, animerade. Och då är det naturligtvis lätt att när det blir lite robot så här, va, att det blir lite, det är ju en helt annan, vad ska vi säga, skådespelarattribut på något sätt man ska ha. Det kan kännas lite mekaniskt. Mm. Och det där, när man själv har gjort några sådana där filmer och dubbat, så får man, tycker jag, hålla i sig själv och säga, nej men nu låter jag för liksom trist, även om den tecknade eller animerade personen ser väldigt trist ut. Vad jag har gjort lite på senare år, så jag har gjort en del japanska grejer. Och det är ganska, för det tycker, eller vad säger du Magnus? Det är något helt annat. Alltså det är, de har ju kommit så mycket på, ja, de har väl alltid funnits inom den här branschen, men de har gjort en del filmer, långfilmer, som är väldigt poetiska och sådär, va? Har ni tänkt på det? Har ni sett dem? Ja, absolut. Och jag tänkte direkt på, jag tror att det är den enda serien som du och jag båda har varit med i som jag kan på det här på rak arm, och det var ju Studio Ghiblis version utav Ronja Rövardotter, som är en del utav det här. Det du pratar om med animen och japanska animen och deras sätt att uttrycka. Och, så att absolut. De har ett sätt att måla och och berätta. Deras berättande är så annorlunda jämfört med då det här andra animerade som man lite mer robotiserade, som jag tycker, på senare år. Då. Men det händer ju hela tiden saker, så att det är lite kul att ha följt med från the very beginning på något underligt sätt, va? Inte Snövit Disney, men nästan alltså. Men Linn, du och jag brukar ha pratat om det förut när vi har diskuterat dubbning, just det här med att ibland om man gör en serie, även om man gör huvudkaraktären, så kan det vara så att man får lära sig, allting ska gå så fort så att du får lära dig känna karaktären, och sen i slutet av avsnitt 26 så känner du att, men nu vet jag ju vem det här är, och det är då som karaktären börjar bli bra, och då är det helt plötsligt över, och då känner jag sådär, är tidsaspekten, frågar jag er då som har varit med så länge, är tidsaspekten idag, det här tempot, är det den stora boven egentligen? Ja, det tror jag nog. Det kan man nog säga. Ja. Det kan man. Att det inte ska... När Magnus berättar om att vi hade regissör och sånt där, va? Förstår du? Det är något helt annat. Det är, då skulle ju en sån person kunna rätta det från början. Att du redan i avsnitt 1 hade känt vad det är för person du ska gestalta, va? Ibland får man fråga sig, vänta, är den här personen nämnd tidigare? Ja, jag vet inte riktigt. Vi måste kolla. Alltså, elementära frågor som... Magnus, vilket är det största missförståndet folk bär runt på kring dubbning, tycker du? Ja, det är väl som vanligt det här med, alltså när man skådespelare, alltså när det gäller skådespelare, så är det ju vanliga missförståndet det här, frågan är det svårt att lära sig utan till, och det är ju inte svårt, utan det svåra är att gestalta det där man har lärt sig. Det kan visst vara svårt. Ja, det kan.
men det är liksom inte primärt det som är. Nej, nej, det är inte det första man. Nej, och plötsligt med dubbning så är, så är, jag vad ska säga där, det är egentligen samma sak. Hitta en kul röst. Det är inte jag. Då tycker man så här, är det inte svårt att röra munnen exakt likadant som de gör? Nej, det är inte så svårt. Alltså inte nu med den här tekniken som finns nu när man kan flytta meningar och allting. Det där tycker jag är roligt med prästen. Att man kan, oj, jag kom in lite sent här i den här repliken, men jag fortsätter att prata och så ser jag till att jag slutar lite sent. Bra. Och så flyttar de hela meningen och så stämmer det jättebra. Det är fascinerande. Ja. Jag brukar säga det ibland till mina dubbteckningar. Åh, du får mig att låta som att jag vet vad jag håller på med. För att ibland så är man helt ute och svävar och så blir det bra ändå. Ja, vi drar lite på den. Tack, vad bra. Ja. Nu, ja, vad bra jag är. Tack. Det är nästan så man tänker att om några år så kommer det räcka med att sampla sin röst bara så fixar tekniken. Ja, men det är så vi kommer att dubba genom, trots att vi dör. Det är liksom, ja. Vi kommer finnas kvar där. Och betalningen går ju åt liknande väg. Alltså. För när vi började i ren korridor, man fick ju betalt per serie. Och man fick så här, rättningar och grejer. Och det var ju hur bra som helst. Ja, det var bra extra knäck. Om du sa, riktigt bra extra knäck alltså. Ja, ja. Sen gick man ju ner på timmen och så skulle man bli utköpt redan. Ja, just det. Så vi har kommit in i fel tid, jag och Lind, det är det du säger. Mm. Ja, det är det jag säger. Vi är den här efterkrigsgenerationen som har liksom sabbat för er framtid. Men det kanske går runt, vet ni, så där som att hjulet upptäcks igen eller att regnet kommer uppifrån. Wow! Och wow. Så blir man, är man tillbaks där. Det är ju vinylskivor kommer ju nu, eller hur, Magnus? Ja, exakt. Ja, det skrattar man helt åt. Ja, ja. Jag ska tala om för er att jag faktiskt tror jag kvar gamla VHS-band som jag hade när jag jobbade med vissa serier. Jag upptäckte att jag har nog kvar några. Det är säkert samlarobjekt idag. Eller hur, de kan du sälja dyrt. Ja. Nu får du igen för de dåliga dubbgagen senaste åren. Ja. Men du vet att då är de tidskodade, va? Ja, men det går igång, nördarna är igång på. Då blir det fest alltså. Irene, du Ibiza nästa sommar, vet du. Vaccinator and... Jag ser det framför. Ja, det gör. Vill du tillägga någonting? Är det någonting med den sämre biten av dubbningen, Irene? Eller? Nej, men det är som Magnus säger. Det ska gå... Nej, men det ska gå... Det är det här tidsaspekten. Det ska gå fort. Mm. Det är... som är så mycket annat. Man är där en timme och sen så... Ups, men hej, hej! Och sen går man hej, hej! Det är... jag brukar försöka komma lite tidigare så jag kan sitta och fika i alla fall och säga hej till alla. Och det är så kul att ses. Och, men ja, att det, jag är rädd för det mekaniska, mekaniken i det, alltså att det går för snabbt. Och det är det som jag tror fortfarande folk inte förstår alla gånger, speciellt när man har gjort så mycket som ni, när folk kommer och bara, åh, jag kommer ihåg det, var det att göra den här? Och det var liksom en timme, en torsdag i maj för 20 år sedan. Ja, precis. Hur? Ja. Och för dem är det, för den som frågar är det en serie som förändrade deras liv, liksom. Ja, det har jag kanske blivit lite, det är ju naturligtvis också tack vare er, eller att jag har förstått att det här med dubbning för er unga människor har betytt mycket mer än vad jag någonsin har trott. För det har jag inte fattat, att det faktiskt har betytt mycket för er. Och det har gjort mig lite glad. För det känns ju som att i alla fall har varit... något som har varit värt att hålla på med. Så kan jag känna. Jag kan inte tala för... Jag är överraskad över att jag har haft en så stor betydelse. Nu talar jag om de här stora filmerna, ni vet, de där animerade filmerna. Det är inte det, utan det är de här serierna som jag har förstått, några som har verkligen gått hem och en del har betytt mycket för vissa unga människor och sånt där. Det förvånar mig och det gör mig glad. Ja, det är faktiskt en av de frågorna som jag hade tänkt som jag brukar ställa i slutet, men vi tar den nu, för att jag brukar säga att när vi gör vårt jobb bra, då är det ingen som tänker på att vi finns överhuvudtaget. Och så har det ju verkligen varit i ert fall från starten. Idag med internet och exponeringen så är det ju någonting annat. Men
när ni tänker på, ja, då börjar jag med det, eller du har egentligen svarat på det, Irene, men när ni tänker på att ni underhållit och format generationer av barn och unga genom ert arbete och fortsätter att göra det, hur känns det? Jag blir jättestolt. Jag blir så stolt, du anar inte. Och när jag första gången för många år sedan skulle betala nere på vårat här, ja, ICA, så killen som stod där och skulle ta betalt, åh gud, du gjorde den, och jag trodde han skojade med mig, jag förstod inte vad han pratade om. Ja, men du gjorde ju den där, ja, och jag tänkte, men det var väl för fan ingenting att bry sig om. Men det visade sig att det var det för honom. Och då började jag, sen har jag förstått bit för bit, att, och jag kan passera, jag är jättestolt att det är någonting. Och att jag har gjort det så pass bra så det går att komma ihåg. Så man inte behöver skämmas ihjäl. Men det finns ju saker man har gjort som man kan skämmas för också. Eller hur, Magnus? Ja, det gör jag. Jag förstår inte vad ni pratar om. Vi har bara stjärnroller, jag och Lin. Oj, det här, det måste... Nej, men det inte var så kul, va? Det var inte så kul den här gången. Men Magnus, vad tänker du när du hör sånt? Att det, jag menar, bara, jag kan bara prata för mig, min del, och jag vet hur mycket ert arbete har betytt för mig och inspirerat till att jag faktiskt gör det här idag. Men det är så många. Vad tänker du? Jag håller med Irene där, att jag har inte heller riktigt förstått vilken impact det ändå har. Alltså, mer än att Linn alltid har varit väldigt uppskattande hemma sedan hon var liten. Men sen när kollegorna på teatern började få barn och de sitter och tittar på barn-tv, då fick jag höra igen. Ja, nu har jag hört din röst hela morgonen. Just då började man förstå verkligen vad det var. Och när någon bad mig sen att prata som byggare Bob innan jag visade mig, det var en kollega som hade med sig sitt barn på teatern. Och då började jag prata som byggare Bob. Hon blev helt chockad och bara stod och gapade. Då förstår man verkligen att det. Linn, vad säger du? Att ska vi visa lite klipp för de här stjärnorna? Ja. Och hylla dem ännu mer och prata om lite specifika roller. Oh, gud ja, vad vill vi börja med? Jag tycker vi börjar med... Nej, vi börjar från början, för vi har redan nämnt den biten, det första klippet. Så att jag tycker vi tar den, och då är fokus på dig, Magnus. Men vad blev mina gäster av? Klockan är över 12. Tror du det är Åsa menar? Det hoppas jag inte, det där är Dracula. Dracula? Ah, barn! Greve Dracula är mitt namn och ni små battingar är fångar på mitt slott. Han verkar ju rätt bäng. Shh, han är en blodsugare. Nu var ljud och bild lite osynk för oss här, men det var, jag tror att det blir okej för dig som tittar på videofiden. Men det var Thomas och Tim från den här danska serien som du nämnde. Vad tänker du, Magnus? Och där gjorde du är ju alla tre rollerna i det här klippet. Just det. Var du Dracula också? Ja, jag var Dracula också. Ja. Det är klart. Nej, jag ändå var där, va? Nej, ja, men... precis, ja. Ja, vad tänker jag? Jag tänker att det lät lite, inte riktigt som jag... Men de viskar ju lite där till varandra, ja. Det var därför. Varför jag får matto? Han lät mycket mer så här. Och liksom, han var mycket mer... Ja, nej, men, kul. Men eftersom den var så udda som du sa, reagerade du någonting på det när du stod i studion och var så här, den här är, vad spännande, eller tyckte du bara var kul? Nej, tyckte bara var kul. Och jag förstod inte alls egentligen varför, jag kan idag förstå det här avsnittet när de leker kannibaler eller liksom ligger i badkaret och badar och så leker de att de blir kokta levande av kannibaler. Och det kommer någon sån där jättehövding där och Barnaboyabesen, den är underbar. Det var väl gränsen kanske. Jag har inga frågor, för jag fick allt förklarat. Att Thomas fantiserade om, för det var ju så de var uppbyggda. De startade en fantasi och så blörade bilden och sen så blev det den här fantasin som utspelade sig. När Thomas då limmar på Frida och hon blir en sjöjungfru utan någon topp på sig. Och till slut inte kan hållas utan han pillar på hennes tutt. Ja, det kan jag förstå att det är lite. Det var så sött på något.
Det låter danskt. Mycket danskt. Alltså, ja, det är, de tycker alltså, det är... vi är jättelöjliga i Sverige, ju, danskarna. Ja. Ja. Yes. Så jag hittade även, det finns på YouTube ett klipp från, för Thomas och Tim gjorde sen också till dataspel. Jaha. Och då finns det just den här scenen då när Frida är en sjöjungfru och så kommer man in i ett läge då där man ska slåss. Det är Frida mot Thomas. Och deras attacker är då att Frida slår Thomas, alltså ger han en lavett typ. Medan Thomas attack är att han går fram och säger kill kill och tar henne på tuttarna. Det är jag som gör rösten i det spelet, va? Ja. Ja, Danmark. Vi sätter Irens... Ja, men det är dans, Irene Lind. Vi sätter det på boxen på spelet. Ja, det är dansk. Det är dansk. Lin, vad tycker du vi tar här nästa? Vad tycker du passar? Jo, men vi kan väl hoppa fram till Irens. Då, den här, det här är ju en personlig favorit hos mig. Jaha. Och det är ju Tummelisa. Filmen, långfilmen Tummelisa. Här är en saga om en modig hund som räddade kungen från den otäcka trollkarlen. Det var en gång. Åh, snälla mor. Finns det inga sagor om små människor? Jo, faktiskt finns det det. Ja, Tummelisa. Här. Åh, vad de är små. Precis som jag. Men, vad är det där? Det är vingar, Tummelisa. Det är älvor. Och älvor har vingar så de kan flyga. Fantastiskt. Är det här barndom, Lin? Är det så här? Bara... Det är bara, det är barndom. Det är ju också som du sa, Irene, det kommer ju en jättefin sång som du sjunger också i den här filmen. När Tummelisa har blivit bortrövad. Ja, just det. Vad minns du från det, Irene? Jag tror att jag kommer ihåg det för att Bert-Åke Varg var med, eller har jag fel nu? Nej, det var inte han kanske, det var någon annan. Nej. Men han peppade mig alltid till att göra de mest underliga saker i sångliga sammanhang. Men jag kommer inte ihåg riktigt så, nej, det gör jag inte. Jag försöker komma ihåg var vi spelade in den, vet du det, Lin? Nej, det vet jag faktiskt inte. Nej, men jag tror att det finns på internet. Det har varit, när vi spelade in Änglahund så var vi ute på vad heter det? Sundbyberg. Vad heter den där filmstudion där ute? Ja, du. Just det. Bältabron där bakom. Ja, just det. Där har jag varit också. Nu slänger jag ut det enda namnet som jag vet, som jag inte har koll på, men som jag vet dyker upp. Men det var inte någon sån här trefa-video eller något sånt här. Ja, men nu har jag gjort en snabb googling här. Just det. Tummelisa är inspelad på Europa Studios. Just det. Ja. Det var Änglahund också. Precis, för Änglahund och Tummelisa är ju från samma, han Don Bluth. Just det. Heter skaparen. Just det, ja. Just det. Men du, när vi ändå då har tagit Don Bluth, ska vi ta Don Bluth igen? Fast till Don Bluth Magnus. Nummer två. Ja, och jag tycker, jag måste bara säga, alltså den här scenen, det var länge sedan, jag såg Änglahund som liten, men jag har inte sett den på jättelänge, men Lin påminner mig för inte allt för länge sedan, om den här scenen och visade mig. Och jag är så här, jag får prestationsångest när jag ser den. För när jag ser, det är så bra, så jag blir så här, nej men jag kan aldrig, det går liksom aldrig. Det spelar ingen roll vad jag gör eller försöker åstadkomma. Jag kommer aldrig komma i närheten. Vi har fått klippa lite i den för den är lite lång. Men nu, vi har klippt ner den. Men den är ändå bra, även fast den är nedklippt. Det är vårt ställe det där. Vi skulle fixa Carface, men han som fixar oss. Pappa, du har gått för långt. Skulle ha revansch på Carface och jag sa stopp, nej, vi sticker från stan. Men jag stannar för att du är min vän. Men ikväll, Charlie, han vill ha ihjäl mig. Han tänkte mörda mig, Charlie, och du var ute och fjäskade med den där brun. Jag säger bara spola brun, ta bort från stan, Charlie, du och jag. Och glömma det här. Oh, itch. Ja, det är så fin. Ja, fin. Vad tänker du, Magnus? 89 är den här filmen från. Oj. Lars-Erik Bernett gjorde den andra där. Vem sa du? Lars-Erik Bernett. Ja,
Ja, vad tänker du, Magnus, när du ser det? Ja, jag blev lite, jag tänkte så här, är det bara just nu eller var ljudkvaliteten sämre? Nej, eller den var, ljudkvaliteten är jättedålig. Den, alltså grejen är att både Tummelisa, ja tyvärr, alltså både Tummelisa och Änglahund är, jag är otroligt upprörd över det här, men den har aldrig remasterat. Alltså de har gjort det på engelska och släppt en ny version där ljudkvaliteten är förbättrad. Ja. Men det gjordes aldrig på svenska. Nej. Och de här filmerna har även lagts upp på, alltså Tummelisa finns idag fast på engelska på streamingtjänsten Disney Plus. Men den finns inte den svenska dubben för att, ja, jag vet inte varför riktigt faktiskt. Men den har aldrig... Det är rättigheter. Ja, säkert. Mm. Otroligt synd, tycker jag. Jag hade gärna velat ha den med bättre... Du får se det på YouTube med någon slags VHS-vibe på ljudet som är sån... Ja, så att det är, så... det är synd. Men kommer du ihåg, är det en lång tagning det här? Ja, det är en lång tagning. Det är en lång tagning. Per-Arne gillade det. Och det var, som sagt, det här var ju på rullbandarnas tid också. Så att det var en lång tagning. Kommer du ihåg om där... hur många gånger gjorde de, eller var det så här Mr. One Take? Ja, det var, kunde väl vara både och sådär. Men grejen är att med en lång replik, och då kommer vi in på det här igen som Irene pratade om, nämligen att är man lite musikalisk så har man ju hjälp av det. Alltså är det en lång replik, då kommer man in i liksom själva flödet på något sätt. Det är nästan lättare än att bara sätta de här korta som ska liksom... Ja, just det. Mm. Per-Arne körde i långa repliker där. Det var kul. Jag tycker den är helt magnifik. Det är, ja. Det är en bra historia också. Det underlättar ju. Det är det verkligen. Mm. Apropå din långkörare då, Irene, DuckTales, ja. Som du har gjort då så länge. Ja. Så har vi ett klipp från det. Och det första delen är från gamla DuckTales. Alltså från 87. Hon, där Matilda är lite rund. Hon är lite snäll och rund. Sen blir hon väldigt tuff på slut. Eller med åren. Och har varit agent och sånt där. Jag blir helt... Ja. Varför sjunger du inte, sköna Brunhilde? Jag heter inte Brunhilde och jag sjunger inte en ton om jag inte får åka hem. Vi är på väg. Inte ert hem, mitt hem. Matilda! Du lovade att passa dem. Så varsågod. Knatte, Chante och den tredje. Ja, barn, se till att hålla er här inne på ert lekrum. Det där är en gåva från er gammel farbror. Återlämna dem sen när ni åker. Han har räknat dem. Alltså, det är ju väldigt stor skillnad på den Matilda. Gamla tycker jag, som har sett den gamla DuckTales. Ja, det tycker jag med. Hur var det att gå in och göra henne igen? Jag blev lite förvånad när jag fick se de nya filmerna att när de... Jo, det var kul. Tyvärr var ju många av de som gjorde så att säga, de andra main characters var ju döda. John Harrison gjorde från början och sen var det Stig Rybe. Det var massor som var med som inte naturligtvis finns med oss längre. Så att det var lite sorgligt. Men sen var det ju en helt annan också teckningsteknik. Det var ett sätt att teckna. Det var helt enkelt annorlunda. Så att det första var ju sån här riktig klassisk Disney-teckningar, va? Eller tecknat. Men sen blev det ju mer, ja ni vet ju själva. Och så visade sig att Matilda var då yngre. Det var väl också en yngre människa som gjorde den på engelska. Så att det var, hon skulle ha liksom en tuffare röst. Och inte så moderlig och inte så där gammal, snäll och vänlig. Utan lite tuffare så här, va. Och ja, det var bara att följa. Men då måste jag fråga en person. För att jag sa det, att jag vågade inte hälsa på dig första gången jag såg det. Det var under tiden vi gjorde Studio Ghiblis version av Ronja Rövardotter då på Eurotron. Ja. Och så satt jag och väntade på att få komma in. Och så gick du till köket och började ta kaffe. Och så hörde jag din röst. Och jag blev så här, det är det, Lind! Och så bara, jag måste gå och säga hej. Och så bara, nej, jag har ingenting att tillföra. Jag sitter kvar här och bara... Då hade jag blivit jätteglad om du hade gjort det. En högst personligt formulerad fråga. När kom du på att din röst är fantastisk?
Det har jag aldrig kommit på, för jag är inte en sån person som skulle någonsin säga det. Jag vet bara en gång när jag gick på elevskolan, och det här är väldigt länge sedan, det är 65 kanske. Så satt vi och läste högt. Det var de gamla eleverna, Börje Ahlstedt och den där som gick före oss, den gruppen. Och så vi nya. Och så skulle jag läsa ur någonting, jag tror det var Tjechov vi skulle läsa. Och då säger Börje Ahlstedt högt så här: du har en fantastisk röst. Och jag blev så generad så jag vågade inte titta på någon och ville bara sjunka genom jorden. Det var det enda gången jag har hört det. Så att det, men sen är ju sjungit, va? Och det är något helt annat. Det är ett helt annat uttryck och så. Men, det, men jag har aldrig tänkt på mig själv som att jag har en fantastisk röst. Jag bara hoppas att man orkar lyssna på den. För det, när man själv lyssnar på saker så tänker man, om människor har ibland röster som är jobbiga att lyssna på. Förstår ni vad jag menar? Mm. Och en del röster, men det är ju, när man dubbar så ska man ju ha ibland en jobbig röst om man ska vara olika. Men rösten som, jag menar, Magnus, du har också en sån här behaglig röst att lyssna på. Förstår vad jag menar? Det är en bra start någonstans som skådis, eller hur? Ja, men när upptäckte du det? Alltså när, då är det nästan så att vi går tillbaka till när du insåg att du ville bli skådespelare. Eller så. Men när upptäckte du att din röst gick att använda på det sättet? Det tror jag inte att jag tänkte så. Jag tänkte inte så att min röst går att använda. Utan jag försökte tolka de texter jag skulle göra på något sätt. Och gå in i dem och så vidare. Men det... Jag har inte tänkt så, för jag är inte en sån person som skulle tänka så. Du då, Magnus, upptäckte du din röst på det sättet? Nej, jag är inte heller en sån person, utan man blir uppbjuden och så blir man jätteglad. Ja, just det. Man försöker man göra ett bra jobb. Och där kan man ju verkligen tacka att man blev uppbjuden, så att säga. Ja, men visst, exakt, det är det handlar om. Ja. Sen är det klart att, som du nämnde, Kerstin Forsmark som fanns på teatern, som du nämnde, Magnus, hon har ju också lite drillat oss i vissa lägen och sagt att nej, men nu börjar du låta för pipig här, och nu får du dra ner rösten, och nu får du, så som talpedagog, va? Så att, men det var ju mer att man jobbade med rösten som ett instrument i största allmänhet, så att det var ju, så det har vi ju haft henne bägge två, och fått hjälp när man har fått krångel med rösten och sånt där. Så det har naturligtvis varit väldigt betydelsefullt när man ser tillbaka. Men vissa får väl aldrig den hjälpen, här känns det. Så det är, nej, nu för tiden verkar man inte lika intresserad av det heller. Nej, man kanske ska ha sin väldigt personliga röst. Och ju mer personlig den är, ju bättre är det. Man står ut. Ja, Ja, och hörs man inte riktigt från stora scen så verkar inte folk ta det. Det får de med mikrofon. Ja, eller hur? Eller hur? Ja. Linn, vad har vi för nästa klipp? Jo, men då har vi den här rollen Teddy som du gjorde, pappa, i De bortglömda leksakerna. Och det här är också signaturrepliken som den här karaktären har. Det är den repliken som de flesta nämner. Exakt. Alltså, vi gjorde ju en livestream, du och jag, Linn, när den här kickstarten för den här podcasten gick igenom, frågade, ja, men vilken är favorit? Och alla, det var bara, hela chatten var ju fylld av kol. Så att... Kol? Du visste att det var en brysselkolbil, va? Den kör faktiskt åt rätt håll. Hade ju varit bättre att gå. Så lät det ju faktiskt inte när vi gick. Jag hoppar här. Det är jag eller brysselkålen. Nej, alltså. Teddy! Kål! Jag hatar kål! Ja, vad tänker du? Minns du den? Ja, jag minns den här. Och jag tycker den var underbar. Jag tyckte den var helt kul. Alltså. Jag vet inte hur länge den gick, Linn. Hur många avsnitt var det? Det var mycket, va? Ja, det var nog ganska många avsnitt. Den gick väl på... Ja, år där höll vi på med det. Alltså barn, på SVT var det väl som sände den. Det måste man ju säga var fantastiskt för oss som nu håller på med dubbning, att när SVT öppnade den här barnkanalen, plötsligt så fanns det ju hur mycket utrymme som helst, och det skulle fyllas då med jant och nytt och liksom. Det var ju väldigt kul.
Det är väl därför det går så fort idag, tänker jag. För att idag finns det ju, det är alla streamingtjänster som skapar innehåll, alltså barninnehåll som ska dubbas. Och det är en större volym som ska dubbas idag. Ja. Och det ska levereras snabbt. Och så ja. Men det var ju bra för er då på SVT. Men nu, jag och Christian idag, vi har ju alla streamingtjänster. Vi har alla streamingtjänsterna. Alltså. Det är vår guldgruva. Ja. När det inte är pandemi, om man säger så. Ja. Men Linn, vi måste ju knyta ihop. Du är ju inte bara knuten till far din nere i mitt, nedanför här i mitt högra hörn. Du är ju faktiskt knuten till Irene för att ni... Ja, Irene, du och jag delar en roll. Jaså? Ja, det finns en karaktär som heter She-Ra. Ja, är det en krigarprinsessa. Just det. Mm. Och henne gav du röst åt på 80-talet. Ja. Och hon fick en remake nu 2019. Ja. Och där är det jag som gör rösten. Ja, vad kul! En stor soldat jagar en stackars liten krabat. Det tycker vi inte om. Varken jag eller She-Ra. I gråskalles namn! Jag är She-Ra! Det är en elementa! Det här blir hur lätt som helst! Adora, vänta! Gråskalle, ge mig kraften! Kraften! Adoras sjätte skolämne är She-Ra! Ta det lugnt. Jag fixar det här. Ja, det är ganska stor skillnad på hur serien är gjord, på teckningen. Men exakt, va? Det är det där som har hänt med. Ja, absolut. Hur många år var det emellan det där? Gud. Första She-Ra, när kan det ha varit? Det måste ha varit i 80-tal i alla fall. Ja, just det. Ja. Och sen då 2019, så det måste ju vara minst 30. Ja, det måste det vara. Ja. Det är fan. Så kan man säga då att det här är första podcasten någonsin som har båda de två svenska She-Ra i samma. Va? Det är exklusivt. Det här vinner man klick på internet. Men Irene, har du för jag blev ju kontaktad av, det finns en grupp som är en samling av fans från för He-Man och She-Ra då för 80-talet. Ja, det blev jag. Jag blev kontaktad. Ja. Och fick svara på frågor i sån här frågeformulär och sånt, ja. Ja, precis. Ja, men det fick jag med. Och jag fick väldigt mycket frågor då om serien på 80-talet. Liksom min anknytning till den. Och jag har ju inte sett den. Nej, det är klart inte. Ja. Men bara av det jag har sett så tycker jag ju ändå att de har gjort en väldigt fin remake. För att i remaken så är ju She-Ra, hon är yngre och hon... Ja. Hon är väldigt mycket, hon är liksom en stark ung tjej och även hur det är tecknat så, jag menar din She-Ra då på 80-talet, hon har ju... Det är lite mer sexualiserad om jag skulle exakt. Säga. Exakt. Ja, ja. Det är kort kjol och... Ja, det är lite andra attribut där liksom. Ja, precis. Ja. Jo, det är klart det är så, ja. Men jag personligen tyckte det var väldigt roligt när jag såg att det var du som hade gjort She-Ra. Original She-Ra. Ja, vad roligt. Det var stora skor att fylla. Ja, det vet jag inte precis. Men hörru du, när du ser där så kommer jag ihåg att min dotter när hon gick i skolan kom hem med en klasskompis, en kille. Och så, när de hälsade på mig så sa, åh, det är ju eldstjärnan. Och jag, vad är det för någonting? Då hade jag gjort någon sån där med ismannen, Spiderman och jag var eldstjärnan. Jag var någon sån där då kvinnlig superhjälte alltså. Och det kommer jag knappt ihåg, men det var också en sån där konstig serie som gick tydligen länge. Så det kom här eldstjärnan, jag kommer knappt ihåg själv vad det var, men det var ja. Per Sandborg gjorde den ena och Staffan Hallerstam gjorde den andra. Så vi var tre superhjältar.
Så det, ni förstår vad många minnena kommer upp här. Ja. Mm. Då har jag en fråga som är så här, till, jag riktar den först till dig Magnus. Finns det, i och med att vi försöker med den här podden spara alla massa sådana här berättelser och minnen från dubbningen som ingen annan frågar om eller kommer att spara tyvärr. Finns det någon sån där minne som är en sån där dubbningsminne som du vet att det här är aldrig någonting som kommer hamna komma ut eller sådär, utan men det är en väldigt fin liten pärla för mig. Du menar för mig, alltså, nej, jag vet inte riktigt. Det, ibland när man har haft löpande tagningar så liksom låter det gå en bit och så kommer man fel, då har jag liksom, bara för att det är så roligt, så har jag liksom ibland ändrat text och liksom man, bara för att få komma i mål så att säga. Och det har blivit vansinnigt roliga scener som naturligtvis inte är med sen i slutprodukten. Men att ändra text och så här, det tycker jag har varit väldigt roligt. Det ligger lite i linje med Pingu-improvisationen. Men ja. Var det populärt även på rullbandstiden? Tänker man. Nej, det har du helt rätt i. Där var disciplinen lite annorlunda. På rullbandstiden prövade Per Arne med att vi skulle i en scen med till exempel 3 stycken, att vi skulle vara 3 där och köra samtidigt för att få lite liksom, impulser av varandra. Men det där funkade aldrig riktigt, för det var alltid någon som inte riktigt var där i tajmingen och så skulle man ta och så skulle man ta om igen. Så att han la ner sättet att arbeta faktiskt. Ja, för det är också en av de vanligaste missförstånden jag springer på just sådär. Men vadå, hur var det att jobba med den här personen? Jag har aldrig träffat personen i hela mitt liv. Liksom. Men ni spelar ju en långfilm tillsammans. Ja, det spelar ingen roll. Vi sågs aldrig. Det är en vanligt missförstånd. Men du pekar ju på en bra grej. Varför, för det är många som undrar, varför gör man det inte tillsammans? Och det är väl det att då krävs det ju att alla är på tå den dagen. Och det kan, när det är så tajt om tid, så är det svårt. Eller har jag fel? Nej, det är precis det handlar om. Det är alltid någon som inte riktigt sätter det. Men det gör man ju själv också. Man sätter inte alltid. Och ju fler man är då i en tagning, desto större är risken att det inte fungerar. Irene, har du något sånt minne som är så här, men det här är verkligen en guldklimp för mig genom min dubbningskarriär? Nej, alltså jag har så många minnen av just olika roller som jag redan i början sa, de där riktigt elaka tyckte jag var så vansinnigt härliga att få göra. För det var så kul att få ta ut svängarna riktigt, riktigt sådär va. Men sen som ni sa det här i början, som jag sa också i början, att allra första dubbningen var ju, där satt allihop i en studio. Eller studio, ett bord med lite mickar. Och det tog en dag att spela in, inte ens kanske ett helt avsnitt, utan så det är inte så konstigt att det har ändrats. Det är det. Men jag vet inte om det är så mycket som jag har varit med och som har varit kul, men det... Nej, ingen speciellt minne, jag bara, ja. Och sen är det alltid kul när man kommer till de här studion och träffar kompisar från andra ställen som man inte träffar varje dag. Det är väldigt roligt. Ja, det är det. Från Stadsteatern eller något sånt där och lite andra människor. Det är däremot jätteroligt, det sitter man och fikar ihop. Och därför skulle du ha gått fram till mig, min kära Kristian, så hade vi suttit där och pratat. Nästa gång, nu kommer jag våga det. Borde vi ha någon form av guldbagge för röstskådespeleri i dubb? Går inte inflation i alla såna här, tycker jag. Men jag tycker det. Det är liksom guldbagge... Lite för mycket guldbaggar tycker jag till allt möjligt. Men det är klart att den här typen av program som ni nu gör är ju väl så viktigt då, tycker jag. Det håller det hela i helg, så att säga. Det tycker jag är kul. Verkligen.
Och ni hade båda fått pris i vår bok i alla fall, det är utan tvekan. Vi är inte alls säker på det, vet du, det där är så konstigt, så det vet man. Nej, vi hade röstat. Våra, om, jag säger, vi ska snart komma in på lyssnarfrågor också, men gå in efteråt på våran, vi kan skicka länk, men rostskadespelarna.se till vår YouTube-kanal, ja. Och inför videon, om du, oavsett om du lyssnar på den här podden, du som lyssnar eller tittar, så kolla kommentarsfältet, för det är så mycket kärlek till er två, och ni har gjort så mycket fint. Vi ska komma in på det, men jag tror att vi har ett klipp till Irene. Precis. Vi har ett sista klipp, och precis som du nämnde, dina elackingar. Då har vi en elacking från Lejonkungen 2, en långfilm för Disney, där du gör boven, helt enkelt, den onda. Ja, den onda, ja. Skulle inte du vakta honom? Det var inte hans fel. Jag stack iväg på egen hand. Och vad hade du för dig? Inget. Vem gjorde oss till utstötta? Simba. Vem dödade Scar? Simba. Vad har jag sagt om att träffa dem? En blodröd sol ska falla. En himmelsk symbolik. Högt över Simbas liv. Alltså jag vet inte om det syns i kameran, men jag ryser. Kolla, stå fest. Jag ryser också. Jag ryser. Så jävla bra. Ja, så jäkla bra. Vad minns du från det här, Irene? Vet du vad jag tror? Jag tror att, vad du menar någon gång, Magnus, när man åkte upp till Värmland och spelade in. Nej. Jag tror att det här inspelade. Är det KM-studio vi pratar om då? Ja. Det, jag tror att det är inspelat där uppe. Och det var ju en hel dag i jag tror att det är det faktiskt. Och det var ju hon, vad hette hon som hade det? Monica Forsberg. Ja, just det. De hade liksom Disney-rättigheter på något sätt där uppe som de hade. Och det var alltid, man ska skriva på kontrakt, så var det 14 papper så här. Därför att det var amerikanskt och Disney var Disney och det var, ja. Men nej, jag kommer faktiskt ihåg att det här tyckte jag var roligt att göra. Och det krävdes ju, för det var ju sång också, va? Så att det skulle ju liksom... Nej, det var... Ja, då fick man dricka mycket vatten. Så rösten föll. Men det var så att man fick skicka röstprov till amerikanerna för att godkänna det. Det gjorde de ju alltid innan de okejades. Så har det ju alltid varit. Det är det väl fortfarande. Till Disney. Disney är väl så. Ja, det gjorde de ju. Men, så det var ju gjort, ja då. Så de skulle okeja att man, ja. Ska vi hoppa in på lite lyssnarfrågor då från era beundrare som följer oss och lyssnar på det här. Jag börjar med, och jag riktar mig till Magnus först, får svara först. Om du blev teleporterad in i den animerade världen och du kan bli vilken karaktär som helst som du har gett röst till, vem skulle det vara? Jag tror faktiskt att Grodan Kermit alltså. Kan man inte få, jag är ju uppväxt med Grodan Kermit. Kan man få höra Kermit? Ja, jag tog ju över till Assemble och han hade ju gjort honom till en folkskollärare från Falun eller någonting. Så du, jag fick börja så här. Hej, det är jag, Grodan Kermit. Och det var så jävla roligt, tyckte jag. Och jag gillade göra de andra figurerna där också. Jag tyckte det verkade vara en kul gemenskap bland de här mupparna på något sätt. Och sen så bygger Bob också naturligtvis. Alltså jag tycker ju rätt kul själv att snickra och hamra och bygga och sådär. Så att jag känner ett visst släktskap även med byggare Bob. Så blir det Bob eller Kermit då om du förvandlas? Ja. Då måste jag ju nästan ta en fråga. För det är någon som har bett om, snälla kan jag få höra ett fullfartskopis? Som Bob. Fullfartskopis. Fullfartskopis! Fantastiskt. Jag hade faktiskt en sån där med Kermit, hade jag en replik som du sa, som vi hade på en VHS, och då var det så där varje gång man skulle titta på något tecknat, för ja, nu är det också så där, det är till och med så att folk får googla det här, men det var innan man hade massor med TV-kanaler, så när det inte gick något tecknat så fick man titta på en VHS-kassett det man hade. Så hade vi något så här, då hade vi Kermit inspelat och han kommer in och säger någonting så här: "Men titta, det kommer en fnatt bara."
högg. Och min släkt som kom från Dalen, jag tyckte det var fantastiskt. Så jag gick och sa det med min lilla syster. Men titta, det är två fnattbaggar. Så att när jag träffade dig första gången, då gjorde ju du Kermit för mig. Jag var på en glöggfest och då gjorde du Kermit. Och jag var så här, jag bara, nej men nu kan man dö lycklig. Jag har hört Kermit på riktigt. Hur var Irene, om du blev teleporterad till den animerade världen och blev någon av dina karaktärer, vem skulle du välja? Ja, alltså, jag kommer ju inte ihåg så många som jag har gjort, men det får väl bli någon sån där superhjälte, tror jag. Superhjältinna vill jag nog vara. Det tycker jag, gör lite nytta. Det skulle jag gärna göra. Annars så som min ålder blir väl mer Matilda, eftersom hon är van att ta hand om det mesta och liksom se till att allting funkar. Så att det är någon blandning där mellan superhjältinna och gamla Matilda. Den gamla Matilda, hon som brydde sig om dem. Ja, hon som var, ja just det, brydde sig om dem och höll reda på dem. Då fortsätter jag med en fråga till dig Irene, för en lyssnare har skrivit: hur var det att spela in Courage, den hariga hunden, då den serien kan vara lite läskig och udda? Det var roligt. På vilket sätt? Den var kul. Alltså, den var så knäpp på något sätt. Den var faktiskt lite udda. Och just därför så jag kan tänka mig att det handlade inte så mycket som det där danska som ni tog. Men det var också lite, kan man verkligen göra det här? För den var lite tuff alltså. De var ju rätt, ja. Jag tyckte det var jättekul att spela in den. Faktiskt, verkligen. Fråga till Magnus. Lärde du dig något om byggbranschen när du gjorde rösten till byggare Bob? Nej, det kan jag inte säga. Det kan jag inte säga. Jag tycker de kom alldeles för lätt undan hela tiden. Då hoppar jag tillbaka till Irene med en lyssnarfråga. Vilket språk är det svåraste att dubba från? Japanska. Ja. Utan minsta. Därför att de har inte alls samma... Jag menar, engelskan har i alla fall samma huvudord ofta som vi har. Där är det bara... Och så skriker de, va, tycker jag. Och då ska man själv säga liksom, nej, ta det lugnt, det är inte så farligt. Och då säger, då får det att liksom bli svenska av det, så att säga, begripligt, förstår ni? Ja. Så det tycker jag bara så dubba från. Det har inte jag gjort, det måste vara jättesvårt, Irene. Alltså, ja, det, du kan inte... Dubbar från engelska, då hör man ju vad de är i texten också. Ja, precis. Ja. Jag har ju, igen, tillbaka till Studio Ghibli, nu har jag gjort lite Pokémon senaste tiden här också, men Studio Ghibli var just, min den här, som jag brukar beskriva det med, är att i mitt manus stod det oj, det var min replik, och i bild sker, och jag sa det, jag bara, jag vet inte vad ska jag göra för någonting. Nej, precis, så är det. Och så lät de alltid hysteriska, för att det verkade alltid som om de höll på att dö. Nej, alltså det är ett annat sätt att uttrycka sig. Magnus, lyssnarfråga. Föredrar du att dubba live action, dockor eller tecknat? Tecknat. Varför? Men det är roligt, live action är roligt också, men det är en annan grej egentligen. Det ligger egentligen på ett sätt närmare teaterbryd faktiskt. Och det är kul, men jag tycker tecknat är roligast, för det är så liksom, det är så flänk, liksom. Är det som är den stora skillnaden mellan liksom tecknat och dockorna? För du har ändå gjort både då Bob som är docka och Sesame Street. Ja. Är det just det liksom rör eller uttrycket i det? Ja, du har rätt i att dockorna ligger liksom på någonstans mitt emellan tecknat. Ja, men var det så jag tänkte lite? Är det det? Ja, kanske. För samtidigt är ju dockorna lite så här, det är inte samma typ av klaff, utan det är alltså munklaffar som vi pratar om i dubbel. Nej, det där kan vara lite knepigt. Ja. Det där är lite knepigt i och för sig. Men dockorna är oftast inte lika spejsade som tecknat. Tecknat är ju liksom gränslöst på något sätt. Mm. Man har bredare och större och galnare färger och måla med på något sätt. Jag tycker det är roligt faktiskt. Om jag tvingas välja. Ja, nu precis, det var tvång. Efter det här avsnittet så måste du. Irene, en lyssnarfråga till dig.
hur var det att dubba Sailor Moon? Ja, men det var ju just det här som jag pratade om med det japanska. Alltså det är ju något väldigt annorlunda, och man fick ju hela tiden försöka att inte det skulle bli för tjejigt. Alltså förstår du vad jag menar? Man ville gärna att det skulle... Jag vande mig så småningom. Jag var väldigt frustrerad i början, kan jag säga, när vi började med den. Men så säger jag, men ska det vara så här? Ska det vara? Ja, jo, det ska. Och sen vande jag mig vid det på något sätt. Och vande mig vid de här tjejerna. Men det var ju också lite, inte sexistiskt, men det var, nej, men det var, ja. Ja, men japanska animen har ju ett speciellt sätt att uttrycka, beskriva kvinnliga karaktärer och hur de uttrycker. Innan, alltså, när de liksom var hysteriska, så skulle vi försöka hålla någon sorts sansad ton ändå i det som vi då dubbade, va? Trots att deras japanska röster lät som om de höll på att strypas eller någonting annat sånt där, va? Och var hysteriska. Så det är ett annat uttryckssätt som de hade. Det var lite knepigt, men till slut vanade jag med det. Så det, ja. Det här är en fråga som vi ställde både till Annika Smedius och Anneli Bagavan, som har varit med tidigare och som var med i Sailor Moon. Men trodde du någonsin att den skulle bli så stor och ikonisk som den blev? Nej, det trodde jag inte. Men det här var väl ändå ganska nytt med japansk. Då har jag fel då. Det var väl en av de stora, va? Som introducerade i alla fall anime. Ja, precis. Och sen kom det ju så mycket mer japanskt. Så att det var väl lite så att man tänkte, det här kan väl inte... Finns det någon igenkänning i det här? Så kunde man säga, va? Men det, nej, jag trodde inte att det skulle bli så stort. Det trodde jag nog inte då. Nej. Ja, hur som helst. Det var våra lyssnarfrågor. Och är det så att du som lyssnar vill ställa inför framtida episoder, så håll koll på vår hemsida roskadespelarna.se. Men... jag och vi vill ju bara säga tack för det arbete ni har gjort genom åren och fortsätter att göra. Irene fortsätter ju, alltså både Magnus är ju med titt som tätt med min dotter som tittar på Daniel Tiger när kungen kommer vandrande. Och Irene, min dotter älskar Sara och Anka, så när garntanten kommer så är det... Så att ni fortsätter att göra det. Och det här på något sätt, Lin och jag får symbolisera... fandomen och följarna och lyssnarna och säga enormt tack för allting ni har gjort genom ert arbete, för den underhållning och den höga klass ni alltid hållit i det ni har skapat och fortsätter. Tack snälla, vad glada vi blir. Ja, det blir. Ja, verkligen, det var väldigt roligt att få prata med er och få uppleva lite minnen. Det var en ära att få ha med er här. Ja, verkligen. Och vi ska försöka att leva upp till er standard. Vi fortsätter. Det gör ni säkert. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Och fler avsnitt hittar du såklart på rostskadespelarna.se.